Tjena YouTube! Välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att Fortnite har lagt till en riktigt grym emote från Rocket League. Och det är att man kan köra en bil, en Rocket League-bil. Och ni vet att jag brukar göra sådana här videos när jag till exempel kör igenom mappar eller går igenom mappar och sådär. Det har jag gjort många gånger tidigare. Men så gav en annan YouTuber som heter Fresh mig idén att om någon skjuter på mig så får jag skjuta tillbaka. Jag har inte tänkt på det innan, utan jag har alltid bara kört tills jag dör. Men nu får jag fightas tillbaka, så det är skitnice. Men jag ska i alla fall köra runt och se om jag lyckas vinna genom att sitta på min Rocket League-bil. Tumma upp videon om ni gillar det jag gör. Subscribe jättegärna, använd Critical Kebab. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Varje gång jag ska gå någonstans så måste jag köra. Så fort någon skjuter på mig, då får jag attackera. Okej? Okay? Är det capisce? Har alla förstått? Har alla förstått? Har alla förstått? Alltså så fort jag kommer in i combat så får jag gå av och fightas. Om de skjuter på mig. Om de inte skjuter på mig så kommer jag inte attackera. Alltså, the question is. Hur kommer detta funka i mina lobbies? Vi vet ju hur mina lobbies är. Det är ju svett off heal deluxe maximus heal off svett lobbies. Hur gör vi nu här då? Får jag loota? Hur ska jag farma mats då? Allihopa. Eller får jag inte det? Jo, men jag ska ju köra denna bilen mellan alla ställen. Så hur farmar jag mät samtidigt? Kommer inte gå. Ja, vi testar här då. Så om jag alltså landar. Vi landar här så. Och så hugger jag sönder denna. Boom. Så, boom. Och så tar jag det så. Och så går jag ner här lite snabbt. Tar den. Så, tar den så. Boom. Och så tar jag denna med lite snabbt. Så. Och sen nu ska jag börja köra denna. För varje gång jag rör mig. Det är väl okej. Okay. Jag bara lootar så lite fort. Nu kör vi. Vad tror ni då? Jag har någon i detta huset. Är han en rolig filur? Eller är han alltid sur? Är han en rolig filur? Eller är han alltid sur? Nates. Han är alltid sur. Han är alltid sur. Fy fan. Where to land? Where to land? Vi kör en pleasant. Bara för att. Okej, vi kör mitt beloving doghouse. Här finns alltid lådor. Ingen låda. Han låda. En bow. Okej, kör vi här då. Ja. Oh. Ja. Oh. Ja. Oh. Så ja, let's go. Ja, pump, ish. Oj, nu kör vi ut. Banan på äventyr. Alltså jag tror inte någon kommer vara rolig nog att låta mig vara. Eller? Jag tror inte någon kommer vara rolig nog att låta mig vara. Tror ni det? Ärligt talat. Ja, men please. Okej, nu är jag i fight. Nu är jag i fight med han. Men ofta. Då får jag döda. Får jag gå då tills jag dödar han då, antar jag. Eller? Han kommer ju skjuta mig igen liksom. Utan att tveka. Han där. Han där får jag döda då. Så, där har vi en kill. Kör vi igen. Nej, shit. Shit, shit, shit. Den tar vi. Let's go. Ja, men vad fan. Har jag laddat allt? Allt är laddat. Vänta, vi ska ha pumpen så. Ja, men. Jag ser han. Ser han mig? Han drar. Ofta han bara drog. Oj, där kommer en bil. Alltså det värsta som kan hända mig nu. Det är. Snipers finns ju inte längre, så att jag kan ju tekniskt sett inte bli one-shotad. Men motståndarna kommer ju alltid få första skottet på mig. Där, så. Nu är jag i en fight, nu får jag döda han. Han är nära mig nu, han här får jag döda. Det är legit. Då har jag typ inga mats dock. Okej. Okay. Okej. Okay. Åh, oh, nej.
Jag ringer Matt. Yeet. I'm out of here. Radiate, radiate, bananen på run. Oh my god. Han skjuter vet inte på min buske. Här finns ju 100 andra bredvid mig. Han kan bara köra igenom min buske. Ja, oh, alltså wow. Alltså wow. För fan, det är typ 100 pers bredvid. Men ändå ska han köra igenom min buske. Hur riktigt? Det är kört. Det här är så kört. Men. Nu är den här utanför. Han skjuter på mig för att börja attackera honom. Kan man backa med denna? Ja, man kan inte backa med den. Han är inne i mitt hus. Han attackerar mig. Haha. Ja, min första killen. Vad gör vi nu då? Okej, jag ska försöka ta mig dit där, men det kan ju ta sin lilla tid. Vi närmar oss. Halvvägs. Fan, grisjäkel, han får ju inte ta mig nu. Jo, det jag skulle säga innan. Det är ju bra att det inte är snipers här. Så jag kan inte bli one-shotad. Det enda problemet jag kan bli one-shotad, det är att om någon, vill säga, försöker teama med mig och gå fram och one-pumpa mig istället. Det är det enda. Så det bästa är egentligen om de skjuter på lite long range först, så att jag får döda dem. Så att de attackerar mig lite. Okej, vad tror ni allihopa? Nästa person som kommer fram till mig eller ser mig, kommer han skjuta på mig eller kommer det vara en rolig person som vill ha lite skoj? Vad tror ni? Jag tror nästa som kommer fram kommer skjuta mig direkt. 100% huvudvärk efter den här challengen. Låter det så jobbigt? Åh, oh, please! Var schysst! Yay! Kan inte jag göra en emote? Vänta, vänta, vänta. Fan, hur får jag tillbaka den nu då? Där. Nej, jag vill inte ha den. Vi kan skydda mig istället. Ja då. Woohoo! Protector! Är den protector? Eller har han lurat in mig i en dödsfälla? Nej, vad ska jag göra? Jag vill ut. Jag vill ut. Tack. Han kommer snart skjuta mig. Jag känner på mig. Eller hur? Eller vad tror ni? Det var alltså en rullig person som kom fram. Men hur länge håller detta? Där är en! Men vad fan är detta? Nu är det två personer här. Vad händer? Varför är det två stycken snälla här? Nej, det här gillar jag inte. Nej, så här mycket teaming gillar jag inte. Uh-oh. Alltså det känns nästan som att jag behöver döda dem. Jag är fan rädd. Jag är rädd för att bli bannad. Kan jag bli bannad för detta? Hallå? Ja! Det kan jag väl inte. Det är deras, för det är de som följer efter mig. Det är inte jag som följer efter dem. Aj, jag har fan handsvett. Kan de inte bara springa ifrån mig? Nu skjuter någon. Ha! Skjuter på mig. Alltså han här går ju på riktigt och rädda mig. Han ser lite creepy ut. Aj, jag gillar inte han. Ska jag döda han? Oh, någon skjuter. Ah! De sköt på mig. Nu får jag aktivera God mode. Vem var det? Säg vem det var. Det var ju någon med impulsbow. Nej. Jag vill inte ha sån teaming. Nej. Han sköt på mig. Nej, men jag vill inte teama med han. Vi drar iväg lite. Oh, han får döda. Så det här blir ju teaming nu. Oops. Vi har två skjutit på mig. Så vi har både han där och så har vi han framför mig. De får jag döda. Kom ihåg deras skins. Han. Och kan andra. Han. Där ja, så ja. Gött är det. Mamma mia pizzeria för fan. Ah! Git! Nej. Shit, vad gör jag? Vem är det? Vem fan är det? Jag vill upp och ta min bow där uppe. Han har snutt min loot.
Nej, vänta nu här. Bananer. Kan en banan äta banan? Eller blir man kallad för kannibal då? Jag vet inte ens. Nej, jag måste springa upp här och ta denna. Det får jag göra. 9 pers kvar. Får jag fortfarande döda han då, tycker ni? Resten av gamet. Han som sköt på mig. Han som var Rust Lord. Eftersom han gick ju faktiskt på mig. Får jag fortfarande döda han då? Vi ser att han går på mig sen i slutet. Eftersom han redan har gått på mig en gång. Ja, okej. Okay. Så är det en Rust Lord kvar. Eller om jag ser en sån så får jag döda han. Okej, okay, vi fortsätter. Det här är lite läskigt. Nej, det här är sjukt läskigt. Nej, det här är sjukt läskigt. Kan jag bushcampa lite? Ah! Åh, någon sköt! Eller? Han sköt på mig! Räknas det som ett skott? Han sköt en eldpil mot mig. Jag vill dra tillbaka. Ett fotbollssvett. Oh my god, det gäller att vara rörlig. 4 pers kvar. Vad tror ni då? Har några kebelievers? Eller har alla gått hem? Har jag några kebelievers? Eller har alla gått hem? Har jag några kebelievers? Eller har alla gått hem? Har jag några kebelievers? 4 pers kvar. Jag är orolig för jag kan inte se bakom mig. Det oroar mig lite. Jag blir stressad av att inte kunna se min rygg. De kan komma fram till mig och one-pumpa mig rakt i facet. Han kan one-pump-pump-pumpa mig rakt i facet. På mig rakt i facet. Oops! Han sköt på mig! Geet. Så. Han här är inte min vän. Och det är 2 som slåss där borta. Så han som är själv här får jag döda. Nu har jag inga heals kvar. Han där. Vad är det? En dynamo. Jag får döda dynamon. Oh, shit. Akta bananskallen för fan. Okej, vad gör jag nu då? Åh, det här är kört. Det är en mot en. Är det en dynamo nu så får jag ju döda han, eller hur? Det är väl dealen. Nej, det är inte dynamo. Jag måste röra så här. Vänta, sköt inte han på mig innan? Sköt han på mig innan? Var det han som sköt? Nej, det var det inte, va? Jag vet inte ens. Åh, kom igen, låt mig vinna. Sköt han på mig innan? Gjorde han det? Åh, snälla, låt mig vinna. Jag vet inte ens om han gjorde det. Låt mig vinna, please. Jag tror inte han har sköt på mig. Eller? Aj, fy fan vad tråkig. Alltså, hade jag varit i hans skor med den där dumma jävla Starwanden så hade jag låtit den där bananen vunnit. På riktigt, jag hade gjort det. Ett typiskt P12 Mega Sweat Lords. Wow! Där har vi en banan. Alltså, wow. Okej, okay. Nu kör vi då bananen. Vem du än är. Okej, okay. Det här kan man väl inte bli bannad för allihopa. Epic Games måste ju ha lite humor. Eller? Alltså om vi skulle bli bannade här så kommer jag fixa merch. Vad tänker Epic Games med? Alltså jag vet om att folk kommer skjuta oss ASAP. Det är det som är så tråkigt med Fortnite. Såg ni det i slutet av förra game by the way? Så fort han såg mig blev han ju skiträdd. För han gick och sprayade upp mot ett träd. Och så fort han såg mig fick han typ panik. Eller var det ingen som tänkte på det? Nej, kolla han. Fy fan alltså. Nej, han har 2 HP! Åh, alltså fy fan. Alltså förstår ni vad Fortnite är på väg? Han har inga känslor. Han är känslokall. Jag tror det. Han gör inte ens en dans efteråt. Han är helt känslokall. Han var kanske inte så jävla känslokall. Nej, du får du vänta lite, banana. Du får du vänta lite, Mr. Banana. Kör vi! Me and my banana. Vi borde köra på led. Kör på led, kör på led. Nej, inte på led, jag menar på tvären. Jag väntar in dig. Så. Så. Kolla vänster, kolla vänster. Höger, här är folk, här är en. Han skjuter. Det är no lifer.
I'm out of here. Ah! Ah! Vad fan vill alla teama med mig? Bananen lever vidare! Jäkla screen snipers alltså. Bananen lever vidare. Nej, de skjuter! Ah! Okej, jag får röra mig. Han har skjutit på mig. Nu har jag lootat. Där har vi vår första motståndare. Tror jag. Han är här bakom huset. Tror du han skjuter? Han är där. Han sköt! Ja, han skjuter. Men vad fan. Wohej! Första gången jag får en kill med en sån. Vad i helsike var det där? Var det en bot? Vad fan händer där? Det är vår banan. Åh, oh, kom igen nu bananen. Kan vi få lite roliga Fortnite-spelare för en gångs skull? Oh, nades. Där har vi en aura. En... Han skjuter. Skjuter man, då har man gått in i strid. Nej, du. Fan, nej. Nej, han skjuter. Vad är detta för bot-lobby? What the hell? Vad fan är detta för bot-lobby? Det är jag och bananen. Bananen har... Han har förstört min matchmaking. Jag har blivit matchad med bara bottar nu. Sen jag satte mig på denna moppen. 30 försök. Jag vill testa att glida med en sån här. Nej, bananen. Du får ju glida med denna, fattar du väl? Aj, ska jag rädda min banan? Nej, vår banan. Vår banan. Vi kommer minnas denna bananen. Vi kommer fan minnas den bananen. Jag saknar han redan. Jag var B1 och han var B2. Han var vid min rygg hela tiden. Men till slut så knockade jag ner han ur en glider så att han dog av en annan spelare. Kom igen nu då. Jag kan vinna detta. 17 kvar. Vilken placering tror ni jag kommer på? Han sköt på mig. Han sköt på mig. Akta min banantopp. Det är väl inte headshot om man träffar den lilla toppen där. Rakt i facet. Jag har inte sladdade vapen. Så, där har vi en död. Så, där har vi en kill. Yippie! 10 pass kvar. Vilken placering tror ni att jag kommer på? Kan jag få se 300 gissningar? Exakt detta gamet. Vilken placering kommer jag hamna på? Fortsätter in här. I vassen. Ja, ja, jag är med Jonsi. Jag är med. Ja, där har vi en. Där har vi en Jonsi med moppe. Där har vi en riktig kung. Där har vi en riktig kung. Kom igen nu Jonsi. Bara han inte hoppar av och sätter mig i nacken. Vem den är, sätt mig inte i nacken. Han kanske vill att jag ska vinna. Ah, jag följer efter han. Jag följer efter han. Han vägleder mig. Alltså, ärligt talat. Jag ser detta framför mig nu. Att jag kommer vara... Men han kvar i slutet, en mot en, och han kommer låta mig vinna. Jag ser detta framför mig. Vad fan är Jonsi då? Oh, det är inte Jonsi det där. Fan, det var någon annan. Eller är det Jonsi? Är det min kompis? Jag ser inte ens. Jag har inte mina glasögon på mig. Jag behöver extra syn. Nu ser jag. Nu är det ju kombinerad långsynsbriller till kortsynsbriller. Ja, det här är ju inga bottar i denna lobbyn längre. Det ser man ju där. Jag hoppas att Jonsi lever. Okej, det är två där borta till höger. Så har jag tur så är det Jonsi bakom mig. En mot en. Nu kör vi. Det är en mot en. Snälla var Jonsin. Snälla allihopa Fortnite-are. Min jäkla griseknio. Han sköt. Han sköt, han sköt, han sköt. Det innebär att jag får döda han. Är det ett svett? Ja, det är det. Det är ett svett. Han är taggad. Oh, fan. Är jag blind? Har jag glasögonen på mig? Oh. Oh my god. Har jag mats? Jag har mats. Men han har världens bästa pump. Ah, kom igen då, Britt-Marie. Han här kan typ one-shotta mig. Det är det jag är lite rädd för. Eller one-shotta jag han. Nej. Fan med. Nu är det kört. En hit, så dör jag.
Nej, där kommer han för snabbt. Åh! Jag förtjänade denna! Nej, allihopa. Vad ska man göra? Jag ger upp. Att köra Rocket League-bilar från start till slut minus fighterna, det gick inte hela vägen. Jag ger upp. Hade det varit Jonsi där i slutet hade jag vunnit. Så att, ja, YouTube, ser ni detta, tumma upp videon så ses vi i nästa. Peace out.